Vi vinner Bild Queens istället. Hej. Det här ska vara med dräkt. Tack så mycket. Hur känns det? Får ställa en klassisk sportfråga. Overkligt. Alltså jag har ju sett så här, jag har sett idolvinnare på TV och inget mer. Det känns ändå sjukt att inse att man själv är nu. När Per ropar ditt namn och utropar dig som vinnare, kan du beskriva känslan i magen? Alltså det tog ju några sekunder för mig att fatta. Det var så här, Liam, så jag bara, oh my god! Så jag bara kollade på Per och jag bara, va? Alltså, men du, vad är det som du stod där uppe i hela det här presshavet som var Keeping Up With The Kardashians. Yep. Vad frågar de dig? Hur känns det? Jag vet inte. Ja. Det är en vanlig fråga. Men Fredrik, jag är så nyfiken på saker. Vi pratade innan med panelen om att nu börjar resan. Det är nu det hårda jobbet verkligen börjar på riktigt. Som jury för Idol 2016, vad skulle ni ge för råd till Liam nu? Hur ska man ta vara på den här serien? Alltså jag skulle verkligen rekommendera att välja låtar med omsorg. Att välja låtar som har potentiell chans att spelas på radio. Som kan bli stora låtar på Spotify. Att inte gå på de allra, allra svåraste. Man kan göra dem också. Men att verkligen se till att prioritera hitsen. Så att man har dem med sig. För det är hårdvaluta i den här branschen. Så är det bara. Quincy, du känner ju verkligen. Ditt hjärta klappar ju extra för Liam har gjort det ända sen start. Jag har rätt råd. Kom till LA med mig imorgon. Lätt också. Men först ska vi efterfesta på husbåten. Som en enda stor familj nu här. Vad säger du, Nick? Välkommen. Varför? Jag säger att Liam är en riktig mästare. Som jag har sagt, han är en superstjärna. Ni alla tre trodde inledd innan vi fick veta, tippade ni Liam som vinnare? Varför det? Därför att han var lite bättre ikväll än konkurrensen. Och väldigt snygg kostym. Tack. Detsamma. Men skulle ni säga att det handlar bara om ikväll? Var det kvällens prestation som avgjorde Nicky? Liam, jag tar din mick. Du har gjort så mycket ikväll. Han har jobbat så hårt. Var det kvällens prestation som avgjorde vinsten? Nej, men alltså så här är det. Nu har man ju byggt upp en fanbase liksom under säsongen som har gått. Och alltså Liam har ju verkligen levererat varje fredag. Inte under slutaudition, men vi fick lite glimtar där. Och sen så liksom när det väl har gällt så har han verkligen levererat. Och då förtjänar man att stå här som vinnare av Idol 2016. Vad säger Liam, du postar och myser. Jag kan fortfarande inte fatta det. Nej, det är surrealt. Jag såg Globen och nyss vunnit Idol 2016. Pratade med din mamma här lite tidigare ikväll. Har du pratat med henne något? Nej, du kan få tillbaka. Har du hunnit prata med henne sen du? Tack. Vad sa du? Har du hunnit prata med mamma sen du vann? Ja. Ja, vad sa hon då? Grattis, jag älskar dig. Och så kramades vi och jag sa jag älskar henne med. Kunde hon hålla tårarna tillbaka? Men det är ju så här också, Liam, att du ska ju faktiskt också åka till LA. Hur känns det? Har du vågat lekt med tanken på att jag kanske ska åka till LA? Jag har inte tagit in det än. Men det är dit jag alltid velat åka. I USA. Kolla nu, har du inte varit i USA förut? Jo, New York en gång. Ja, så nu har du varit i Globen för första gången. Ska du till LA för första gången? Det är mycket grejer som händer i ditt liv nu. Yep. Kan ni, Fredrik och Ellie Queens, eller kan någon av er berätta lite mer vad som kommer hända i LA för Liam? Har ni koll på det? Han kommer få jobba med de bästa. Ja. Och Liam, som jag har sagt till dig många gånger under säsongen, och det är viktigt att du kommer ihåg det här. Det hänger på framöver är låtarna och teamet runt omkring dig. Du måste verkligen ta tillvara på den här bilden. Men hur ska man veta vem som är bra då? Men Liam. Grej. Han kommer ju omge finnas människor runt omkring Liam. Han kommer som omge det. Som massa och Liam människor. Är oerhört duktig själv. Va? Vi såg ju vad som hände i studion när han tog fram sin egna låt. Så det där kommer gå galant. When you get to LA, I got you.